Ja, klockan är 8 och Lillördag på lyktan är igång. Jajebus. Vi sitter här på Pubstallyktan i vanlig ordning. Klockan 8. Det är onsdag. Det är Lillördag. Lillördag. Lyktan. Ja. Vi är här. Vi kör. Imorgon är det här. För nytillkomna lyssnare så sitter vi ju i Örebro. Ja, på Pubstallyktan. Precis. Och har en Murphy's Stout i glaset. Ja. Det är alltid trevligt. Vad länge sedan nu? Ja, men den är trevlig. Den är... påminner lite om en Guinness fast bättre skulle jag säga. Båda är ju ifrån Irland. Men en av dem är en stout. Ja. Så är det. Då kommer vi se om vi får lyssnarna emot oss när de säger, vadå? Inte båda stout. Jag förstår inte, vad menar ni? Ja, men det finns ju, så är det ju. Man kan ju ändå förstå att man tänker att Guinness är en stout. För att, ja, den finns ju som stout också. Så att ja, säga. Men just att den klassiska Guinnessen är för att den är mörk. Men mörk är inte, det finns ljus, mörk öl och mörk ljus öl och ja, så vidare. Fram och tillbaka, kors och tvärs. Det finns ljusa stouts och mörka pale ales. Till och med svarta lager. Ja. Svart spel. Och bara mörk lager hette det ju förut, eller hur? Ja, men Zeitgeist är ju en... mörk lager. Ja, det är en svart lager, tror jag. Det heter väl Black Lager. Dark Lager. Ja. Dark Black, det spelar inte så stor roll. Shit, the same, som det heter på engelska. Ja. Pruta lika. Sitter vi här och inspekterar alla nyinkomna. Nyinkomna som nyfiket tittar på oss också. Jag håller de här fyllskärarna på mig. Hörlurar på honom. Nej, nu. Hörlurar på honom. Har gått totalt överstyr. Ta och sänka ner mikrofonen till dem. Bra, eller? Hallå. I said hello. You feel... kör karaoke här. Någon bara lever sig in och går loss. En mikrofon, då ska det sjungas. Det är klart det ska. Dubbelkollar, är det okej? Okay? Ingen konstighet. Nej. Det är som det ska vara. Det är som det brukar. Ingen konstighet. Vi fortsätter att diskutera och gråta ner oss i vad den svenska popkulturen egentligen är. Det är lite det som är vår mål, att få fram en teori kring det. Ja, i alla fall med den här säsongen. Ja, sen får vi se vad vi hittar på för... för vidare punkter. Ja, vad vi tar för sikte nästa säsong. Ja, det måste jag säga. Det finns ju alltid spännande delar och grotta ner sig. Så är det ju, absolut. Och så mycket gott. Frågar dig, vad ska veckans avsnitt handla om? Ja. Är det... kvaliteten på toalettpappret eller är det tapeterna som man kan förväntas se i garderoben när man hänger av sig? Finns det ens en garderob att hänga av sig? Ska det finnas? Ja, precis. Ja, det är ju... Det är ingen som har bestämt. Nej. Vi kan inte hålla på och hitta på ämnen i förväg, förstår ni väl? Det krävs ju planering. Det är sånt som inte tid med. Och känsla. Ja, nej. Någon form av research och manus och sånt trams. Det går ju verkligen inte på det. Nej, nu är det ju snart räkkväll här på Pubstallyktan. Två tisdagar idag. Räk och musselfrossa. Mm. Precis, det har varit sjunde, nej, tredje och tionde. Ja, det är tisdag. Det var den första tisdags. Ja. Och sen så är det nästa tisdag. Så är det ju. Precis. Så då har man missat den första
Ja, så kan det vara. Gäller att vara med och se vad som händer. Antingen lyssnar man på oss eller så kollar man på Stadviktans egna Facebook-sida eller hemsida. Den brukar vara lite bättre än oss. Ja, det är ibland så. När det gäller att vara säker på sin sak. Ja, vi sitter ju med för gissar vi. Ja, och sen så kan ju de uppdatera sin sida mellan det vi har spelat in och att det släpps. Så kan det ju vara, absolut. Vilket hände i påsk. Ja, de har ju den där fördelen att de kan gå in och ändra när de vill. Ja, imorgon är det uppe, då är det bara att komma hit. Sen kommer det upp på Facebook dagen efter. Ja, vi har glömt att vi har stängt idag. Ja. Ja. Precis. Men ni kan hitta länken till informationen om att det var öppet läste vi ju. Ja. Mm. Men den ändrades. Det var den informationen som fanns då. Ja, det var rätt när vi sa det. Dags aktuell, kan man säga. Mycket av det vi säger är rätt när vi säger det. Eller? Sen i efterhand kanske det inte var så. Det beror på. Ska vi hålla oss till verkligheten och fakta eller ska vi bara koka ihop något som låter bra? Vilken verklighet? Ja, det är också. Det är den stora frågan. Din verklighet, min verklighet, verklighetens verklighet. Det finns så många vägar. Parallellt universums verklighet. Det finns ju enormt stort. Det finns ju teorier om att det skulle kunna finnas oändligt med varianter på exakt samma sätt. Det måste det ju göra. Ja, kanske. Det verkar ju mer logiskt än att vi skulle vara helt ensamma. Och nu ser deras pubbet. Vilket tecken! Kvällens avsnitt handlar alltså om parallelluniversums pubbar. Ja. Vad skulle man kunna tänka finnas där? Är den blå? Har vi spåret ut totalt? Nej, men det finns ju många ämnen kvar att diskutera. Vi har ju pratat lite om det här med vad för typ av temakväll har passat på. Alltså mat-temakväll har passat på en pub. Ja, det har vi ju. Där är ju just räkan tycker jag hör hemma. Ja, jo, men har man möjlighet så absolut. Skaldjursfrossar är generellt. Det är ju lite vår specialitet att köra just skaldjurskväll. Ja. Istället för kräftskiva. När vi körde kräfter, räker. Ja, men vi är i augusti varje år så brukar vi. Då slår vi på stora skaldjurstrumman. Mm. Och så blir det pigelsmusslor och hummer och gröfter och räker och allt möjligt. Gotter. Precis. Varför hålla sig till en sak när man kan äta alla? Det är det som är så himla trevligt. Det är ganska mycket spännande sånt. Men du funderar lite på att vara uppdaterat. Ja, kanske. Kanske då. Liga åt oss en meny sen. Rycka till oss en meny vid tillfället och kika lite. Ja, det får vi göra. Vad är världen för dig? Det är de på Järntorget som står där med sin vitlök och potatis. De har förstört allting. Varför kan de inte ha tagit rucola? Ja, det hade varit bättre än rucola naturligtvis. För den är inte god. Klassiska senapskålen. Ja. Det är en fantastisk historia i svensk mat. Senapskål, äckligt, ingen vill ha. Folk kastar skiten. Det rensas bort som ogräs med odlingarna. Sen är det någon som kommer på att vänta lite nu. Om vi ger den det italienska namnet. Rucola, då jävlar. Oskar, det är så gott och fräscht. Ja. Nej men, oj, vad nytt och trevligt det här. Det här måste vi ha på allt.
jag tycker det kan funka. Det är som Levin. Alla skulle ha Levinbröd eller Levinbaguette eller surdeg heter det på svenska. Helvete. Sluta slänga med franska ord. Exakt samma jävla sak. Surdeg, klimpa eller Levinbröd. Mm. Jag tycker inte om surdeg, men Levin ska det vara. Jävlar vad Levin. Levin, baguette. Ja, men det finns ju ganska många sådana där delar som dyker upp. Så här lustiga. Ja, bara man byter namn på det så det blir gott. Det blir nytt. Ja. Nytt är alltid roligt och trevligt. Då måste man prova. Det har säkert hänt i övervärlden också att man har liksom haft någon öre som har tappat och så har släppt samma öre i bytten. Ja, jo, men det har du väl gjort. Någon ölstil som folk kanske tröttnade på så byter man namn på den. Ja, har vi en Murphy-sprogel? Jaha, ja. Det är lite in att ta ett sätt som en Murphy-sprogel. Ja, vi ser. De har ju bara en stout på fat, så det är lätt att pinpointa vilka det är som dricker Murphy's stout. Ja, det är en klassisk spel. Jag tänker också, när man sitter och pratar just om pub och sådär i allmänhet som vi brukar göra när vi spårar. Här sitter vi på punkt för en liten annan synsätt. Normalt sett så är punkten vardagsrummet året runt. Ja. Och här har de faktiskt stängt under en säsong. Ja, jag vill säga. De har ju långsemester kan man säga. Ja. Kan man kalla det? Eller det är stängt här i alla fall. Ja, ja men precis. Då åker ju de iväg och hittar på dem. Ja, roligare. Att man jobbar från sommarkronan eller så. Ja. Men det är lite så svenska fungerar, säger jag. Vi pratar den svenska punkten där. Någonstans runt maj, juni så rör man sig ner mot vattnet och vill sitta ute. Ja, men det vet ju många som är mycket yngre än vad vi är, som gärna säsongsarbetar. Och kan då tänka sig åka kanske ner till Öland, Gotland och så vidare för att sommarjobba på någon ballkrog som är lite inne med after beach och så vidare. Och sen så åker liksom mer eller mindre hela personalstyrkan upp till Åre för att vinterjobba sen på afterski. Ja. Så att man kan hitta samma barpersonal på olika ställen beroende på var på året. När på året man befinner sig. Ja, nej, men det är lite så att man vill gärna... Vattnet hör ju sommaren till. Ja. Vilket är lite... Men alla som är och fjällvandrar på sommaren då? Hur ska de ta sin afterfjäll? De får väl ha med sig. Ja. Hela fjället är det första fjället. Jag vet, det var ju några som försökte se på att ha frystorkade drinkar som du skulle kunna ha med dig på fjällvandring och sen bara då bläta upp med lite fjällvatten eller någonting. Så skulle du då få en Mai Tai eller en rom och cola, frystorkad alkohol i smak. Jag är skeptisk. Ja, det förbjöds ganska snabbt i Sverige för att Systembolaget tyckte att nej, vi har ju monopol på att sälja alkohol. Medan det här företaget försökte då hävda att men det här är inte alkohol, det är pulver. Ja. Och ni har inte monopol på pulver. Nej. Nej, men det här pulvret
blir ju alkohol när man blandar det med vatten. Det är samma sak som de här alkoglassarna som kom. De förbjöds ju också sen när man kom på att vänta lite nu. Det är ju 5% alkohol i de här jävlarna. Här kan vi inte sälja i vanliga livsmedelsbutiker. Nej. Men andra sidan så är det så här, de innehöll ju inte jättestora mängder. Alltså det var ju, glassarna var inte så stora. Så, för att du skulle då liksom känna av någon form av rus, så var du tvungen att äta så här, 40 glassar eller någonting. Jag lyssnar. det får du ju inte i dig i form av isglass. Just på grund av att det är alldeles för mycket. Och det kommer ta alldeles för lång tid, så att kroppen hinner förbränna snabbare än vad du hinner få i dig. Och det är så här, utmaning antagen. Jag fick väl hålla på i ett par, tre år tror jag innan det beslutades att nej, jag vill lägga av. Konstigt. Inte. Men den frystorkade, där var de ju jävligt snabba in på bollen och bara nej, nej, stopp, gör inte samma sak som glassen. Släpp inte den här på svenska marknaden, för då kommer vi inte få tag på den. Sen jag ska se, det finns många andra sådana där varianter man kommit. Jag menar, alkoholäsken, den försvann ju relativt fort den med. Ja, men det var ju fortfarande Systembolaget som sålde den. Ja, absolut. Det var ju fortfarande att de hade ju kontrollen på den. Det var ju mer att man släppte alkohol ut för öppna marknaden. Då var ju leden fulla med spring på Systembolagets huvudkontor. Men det är ju samma sak. Var ju där Swedish Match släppte snuset Catch i början. Ja. Och det kom i en påse. Ja, det är små godispåsar. Briljant. Med... Och så ska ju också gärna Catch ha en smak av lakris och melon. Eukalyptus. Ja. Sen så var det ju små påsar i påsen, så du fick öppna en karamellpås. Ja. Det var inte alls för att locka ungdom. Men... Nej, men det behöll ju smaken bättre. Ja, det gör det ju. Det var bara därför den var färgglad och trevlig. Ja, ja. Alla vet ju att en grå påse håller inte smaken lika bra. Det är mindre solskyddad. Ja. Samtidigt som när man ställer den, hänger den bredvid de 10 cigarettspaketen, så suger de åt sig mycket av värmen. De har ju gjort det där i Norge nu. Alla snusdoser är ju de här gröngrå, tråkigt, enhelt färgade med bara olika namn. Man tittar riktigt noga för att se vad är det för något. Är det general eller är det grov eller vad är det för något? Alla ser likadana ut. Ja. Just bara för att nej, du ska inte köpa någonting bara för att du tycker att den där ser rolig ut. Det kan jag säga också. Allt ska se tråkigt ut. En stor dag som måste ändå ha betytt mycket för det nya publivet måste ju vara när tobaken, speciellt röktobaken, försvann från... Ja, rökförbudet trädde i kraft. Ja. Och det är helt plötsligt gick att andas inne på krogarna. Ja, det måste ju, man tänker ett sånt här ställe. Ja, oj, alltså de här takfläktarna, de måste ju ha varit i full gång. För annars hade vi suttit i någon sån lyxan dimma här på övervåningen. Ja, men det är så märkligt också, man tänkte inte ens på det. Det är så märkligt att man inte ens tänkte på det. Nej, men alltså man var ju van vid det. Det var så det var på krogen. Så man accepterade det. Vilket är väldigt märkligt.
Jo, men du är van vid någonting från dag ett. Ja, men du tycker du det är märkligt att man ändrar på det? Ja, absolut. Säg bara att jag köper idén om förbudet. Och det är lite som Danmark nu som kommer att ha ett lagförslag om att de ska ha 50-60 års gräns på cigaretter. Jag vet, de skulle höja åldersgränsen ganska kraftigt. Vet. Jag vet inte om de skulle höja upp till 50. Det är 45 eller 60. Ja, jag vet att de var en ganska kraftig åldershöjning. Mest bara för att med lite förhoppning då få en eller två generationer som inte får tag i något och sen då inte kommer börja så att man kan avsluta det helt och hållet. Men hur många måste det vara som inte börjar när det inte finns krogen? Alltså, jag kan tänka mig hur många som började på krogen när det liksom var... Ja, på grund av att det fanns och att du fick ju andrahands nikotinet i dig. Jo, men sen var det ju en grej. Alla rökte på krogen. Jo, men menar, i början så måste vi få till en massa andrahandsrök och sen efter ett tag så upptäcker du att jag är beroende av någonting som jag inte ens har provat på själv. Jag kompisar skulle sluta röka så sa vi såhär, vi ska bara röka när vi åker och fiskar eller om det gör något riktigt trevligt. Andas, är baken. Vilket gjorde att helt plötsligt åkte vi fiskat 3 dagar i rad och vi fiskar vi för att... Ja, det gör vi. Rökt fisk som är så gott. Ja, jag tycker det. Ja. Nej, men det är ju någonting, det var någonting speciellt med den tiden. Det var liksom, det var ändå spännande. Nu så är det ju inte det. Nu är det ju bara, så kommer någon in på krogen och luktar rök? Det är lite, Ja, nej, på och ställ dig ut en stund så du får bädda av dig. Jag tror att de har uteservering där borta. ska du verkligen vara här? Vilket är lite skillnad, men däremot så är det ju så. Jag är ju fortfarande så att är man på en stor del till att man slutar röka var ju för att man tog att gå ut. Ja, när det förbjöds inomhus så man hade då, man fick, först så var det just på rökrum som man stängde in sig. Och sen så insåg man att det här funkar inte heller. Vi förbjuder det helt och hållet innan så ni får stå utanför och röka. Sommaren funkar jättebra. Sitta ute och röka. Ja. Trevligt. Man fick lite luft. Lite kyla. Apropå luft så har ju faktiskt luften på flygplanen blivit sämre efter rökförbudet. Ja. För att när det var rökning tillåten så bytte man ju luft i flygplanet för att bli av med röken. Nu har man ju samma luft som bara cirkulerar runt istället. Så att är det någon i flygplanet någonstans som gör det här aptiprosigt, då har alla den i sig rätt så snabbt. Så att den cirkulerar runt alla bakgrunden. Luften den ska runt. Det är fantastiskt. Det spelar ingen roll vart i planet du sitter. Du kommer få basilisken i dig. Passa på, hosta, nys, rapa och fis. Jag har allt äckligt bara på en gång så ni får dela med er till alla. Det är lika bra. Mycket annat också, det man ser som maten. Den har ju också bara blivit sämre och sämre. Alltså anledningen till att maten smakar som den gör på flygplanen är ju på grund av hur kroppen reagerar under tryck. Ja, men maten är ju också, de har ju mindre rolig mat. Det är mer... Det är inte så att man skrattar på sig när man...
lyfter bara locket och bara, vilken rolig mat jag fick. Nej, det är också lite så här, jag känner, kan jag inte bara få skolmåltid istället? Skolans körtförslimpa skulle smaka bättre än det. Ja, jo, men man kan ju fula sig där och göra en sån här specialanställning och säga att man har någon lachelaj man vet eller av religiösa skäl ut och vill äta. Då är du tvungen att ta in någon special. Förstår jag, tror på gourmandismen. Precis. All makt av den heliga gourmand. Fint flaska rödvin. Till min buffbourguignon. Går det bra att servera bouillabaisse på flygplanet? Jag tar ostfondue till förrätt, tack. Ja, ah, vad kan gå fel med öppen låga och varm ost? I en luftgrop. Och hej! Det är varm ost överallt. Det är perfekt när grannen stoppar in sina fötter i närheten. Ja. Nej, då ska du ju ha vanlig fondue med bara varm kokande olja som kan skotta runt. Tänk dig bara på det. Kör nachos fondue. Nachos. Ja. Det här kommer du aldrig få ut i dina tår. Och där, mina vänner, har det svensk pump. Kommer du aldrig få bort det från min vita mocka kavaj som du har upp med? Nej, men det är väl lite så att det är en stor del av pumpen av det som har blivit, måste jag säga. Den här stora fördelen att man med rökförbud har fått en annan både luft men också en typ av folkkultur. Det är inte den delade cigaretten som är samtalsämnet. För det var ju en del som var just på pubben och klubben tidigare. Att man delade på sina cigaretter. Men det var alltid, du kunde alltid fråga om cigaretter. Ja, jo, men de som rökade hade alltid med sig. Sen så var det ju de som kalaspuffade som inte hade med sig och var tiggade. Ja, men det var ändå någonting med att man delade med sig. Det var liksom ett samtalsämne. Även när det fanns den lilla stunden när det var så rökade jag och inte ens och hitta varandra. Med en sån social del i utmaningen. Det är inte så svårt. Åh, det är inte så svårt. Det är inte så svårt. Det kände man inte. Nej, inte så rökare. Jag känner inte det. Bra, vi dämpade luktsinne och smakrökare. Kände inte så mycket alls. Med tanke på den tiden så bestod drinkvalet av Long Island Ice Tea. Och så körde man cigaretter med det. Du, Long Island Ice Tea. Och ta det lugnt med kolan. Inte för mycket. Men. Jag orkar inte springa och pissa hem. Skit i citronen. Det är ingen jävla sallad. Kompisen kom första gången när vi hade beställt en Long Island Ice Tea. Vi hade beställt ganska smaka. Så vi hade inte fattat vad det var för ordentligt. Jag tyckte bara smaka. Det kan vara sådana svaga Long Island. Nej, men alltså vi hade beställt svaga. Alltså vi beställde oss. Vi tar en Long Island Ice Tea. Sexa. Vi trodde att det var en vanlig drink. Jo, det var sådana sexa Long Island. Ja, det gick. Då skvätte i lite, han brydde sig väl inte så mycket. Skvätt. Så, här har ni. De betalar en. Låt dem vara glada. Och sen så skulle kompisen gå och beställa. Och kommer tillbaka och har ett leende från öra till öra. Så, jag beställer Long Island Ice Tea. Han var torra eller? Jag bara, aha! Skitbra! Ja. Sen var det 12 efter det. Ja.
originalet är väl de 16? Nej, alltså det var ju 5 olika spritsorter och det ska väl vara en 3 av varje, så det blir 15 centiliter. Ja, det finns lite olika varianter på det. Vet du den med licens är inte typ en säck utan du kör tequila, vodka, gin. Ja, men du ska ha tequila, vodka, gin, rom, triple säck. Ja, men det finns de som kör utan triple säck som är cola och lime. Men det är ju inte Long Island, det är ju någonting annat. Det finns flera olika, finns varianter. Nej. Ja, det finns varianter. Man kan ha blå kurva så också istället för triple sec, men då byter drivjäveln namn. Tar man hot eller byter ingredienser för det heter inte samma sak. Jo, men det är som en pina colada. Det finns mängder av olika saker som de påstår ska vara i den. Fast det är rumma kokosmjölk, ananasjuice och rom. Nej, ingen rom. Pina colada är alkoholfri. Inte svensk pina colada. Men nu pratar vi om original. Originalet är en alkoholfri drink. Är det dags för random? Ja. En klump kvar på den här och sen så är det väl dags för... Bum. Ja. Oj, skål och välkommen. Var det slut? Bum, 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 bum. Ja. Det var slut. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Nej. Men däremot har vi lottat. Det har vi gjort. Och nu hände det redan som vi trodde skulle kunna hända någon gång, men som vi inte trodde skulle hända så snabbt kanske. Nej, vi har fått en repris. En repris, ja. För att det här har vi haft tidigare på random. Ja. Har jag för mig i alla fall att det var på random och inte på vanlig? Det kan jag också ha varit i något av testavsnittet. I ja, så fall, men jag har fan med det. Ja, jag vill minnas att det var en random vi hade för 3-4 avsnitt sedan eller någonting, 5 kanske. Det är inte omöjligt. Nej, det var ju då en Island Bulldog, New England IPA från Vapen helt enkelt. Ja, det är typ. Den har vi druckit tidigare. Det är egentligen en... Det är väl humlen, men jag ser den som kumlen, eller japanska. Det är därför det heter Island, för att det är från någon. Nu kommer jag inte ihåg om det heter Island för att Gotland är den, eller om det är för att man använder något specifikt. Jag ska inte läsa på det här. Men jag ska göra ett försök. Jag drar på. Ja, de har ju hittat... Några hakluckets minsta tipsning. Och sen så då jävla guldtext på vit etikett gör inte att det blir lättare. Bästa av 2 världar, okej. Okay. Och det är bara humle. Det bästa av 2 världar. Session New England IPA också. Det är bara 4 här. Ja, ja. Slänger på lite extra. Vi ska ta och se om jag inte kan hitta. Jag är så säker på. Kan det vara Nelson med? Det känns inte som en Nelson. Kolla. Vad heter de andra nyzeeländska Oaxaca? Låter mera hawaiianska nyzeeländska. Jag har inte skrivit så mycket om den faktiskt. Nej, så kan det vara. Då får vi skriva någonting om den istället.
hitta på något som låter trovärdigt. Jag har ju det däremot, jag ska ta med den någon gång så vi kan bläddra i den. En liten bok om just... Gotlands kronor? Nej, men om Visby bryggeri. Det är Gotlands bryggeri. Ja. Ja, vi måste ju åka och hälsa på Gotland också. Det finns ju många trevliga ställen att dricka sig runt på den här. Så finns det. Vi har ju andra som vi känner där i närheten också. Ja. Eller som du känner, ska jag säga, inte jag. Ja, jo. På öjn. Men det finns ju runt omkring, så det har ju poppat upp rätt många bryggerier ändå. Man har väl 5-4-5 bryggerier, men det är väl så, det är ju bryggerier är lite som svampar i Sverige. Det är väl 4-5 bryggerier i Sverige då. Ja, jag var som med tanke på hur lite Gotland är egentligen. Befolkningsmässigt och ytmässigt. Så är det liksom 5 bryggerier, känns ju som att det borde vara 4 för många. Ja. Men det är det ju uppenbarligen inte. Men de går ju runt. Jag tror det finns fler faktiskt. Men det beror också lite på, du kan ju ha ett bryggeri som en hobby och du kan ha det som ett jobb. Lite grann idag än så länge. Ja, men jag vet att det finns... Men jag tänker finns ju bryggerier som brygger läsk också, och inte brygger öl. Gotlands dryck? Ja, det tror jag inte det finns någon som gör industriellt. Det var ju några som försökte sig på och hade det till och med lanserat på Systembolaget ett tag, men det där är ju lite som en curryblandning i Indien. Det är ju hemliga familjerecept. Alla har sitt egna. Det är olika överallt. Så är det. Men om jag tänker tillbaka och tittar lite på dagens avsnitt, så skulle man kunna säga att en stor del av det vi kom fram till och det vi pratade om är egentligen hur den svenska, så stora förändringar i den svenska folkkulturen. Ja. Det jag måste säga är att just rökdelen är väl det största som har hänt under våran del. Ja, men det är det ju. Rökförbudet och förlängningen av öppettiden. Ja, medan tidigare skulle jag nog säga att innan det så tror jag mattvånget måste varit den stora grejen. Ja, men mattvånget är en tråkig grej som har funnits lite hela tiden med alkoholtillståndet. Däremot så har det ju varit funderingar på att ändra lite på det där. Det är en diskussion som har varit fram. Men det är lite så där, jag säger att det är lite så populär diskussion. Det är lite som att prata om försäljning av bryggerier. Det är lite där, det ger lite poäng, men det händer inte. Många partier som har pratat om det, sen... Nej, men jag tycker att det borde tillåtas. Om du är där på en guidad rundtur så måste du kunna få köpa mer än på sig därifrån. Så länge det sköts. Det är bara att ha samma kontroll som du har. Ja, men det är bara att ha ålderskontroll och se att folk är nyktra nog och kunna för att se som folk och betala för sig, så är det för det är ingen som har varit onykter på Systembolaget. Nej, ja, men jag menar, det är inte så att du åker till ett bryggeri för att köpa, för de har inte särskilt andra öppettider heller. Nej, och sen har de oftast inte samma priser. Det är oftast hantverksöl, vilket oftast inte är det som kallar knut på bänken idag. Nej, precis. Och det är ju inte så att tonåringarna drar över till något bryggeri
som oftast då ligger kanske lite ocentralt. Så kan man ta sig dit och köpa någon... Det ligger i närheten av en stor parkering, lastbilsparkering. Ja, men då köper du ut av lastbilschaffisen istället som har med sig smuggelöl från Polen. Absolut. Det är ju bra mycket billigare. Och han tar inte lägg. Nej. He feels your leg. Det är en annan sak. Ja. Nej, men jag menar just att det är liksom poänger tycker jag som gör som ändå inte det händer så mycket. Gårdsförsäljning kallas det idag. Ja, gårdsförsäljning, jag är helt för gårdsförsäljning. Jag är jättemycket för gårdsförsäljning. Jag tycker att gynna små producenter som genererar arbete och inkomst måste vara en positiv sak. Och ett sätt att kunna få ögonen för hantverket kring det. Men jag är också missat åt det hållet. Det är ju en del av det jag brinner för, så det är klart jag tycker det. Men jag har svårt att se hur det ska påverka folkhälsan på något sätt. Med tanke på att det är inte billiga saker som folk kommer åt. Nej, men alltså samtidigt, vad fan, det fungerar i resten av världen. Varför skulle det inte funka här? Ja, men sen är det ju också, jag tänker så här att jag har varit på sitet och sen berusade alkisar och gått in och fått handla. Ja. Så hur har det gått till? Ja, de ska ju inte få köpa om de är märkbart berusade. Nej, men Systembolaget vill ju tjäna pengar, eller jag menar, de vill ju inte tjäna pengar enligt deras, eller hur är det nu? Nej, de vill inte tjäna pengar, men de vill inte, framförallt så vill de väl inte ha ett sen. Ja, de vill inte framstå som ett vinstdrivande företag, för det skulle innebära att de sätter folkhälsan. De är vinstdrivande, det är inga konstigheter. Det står i deras sätt att de ska ha en viss typ av vinst för att täcka deras kostnader. Men... Ja, men helst ska de ju bara gå plus minus noll. Så de vill ju inte sälja mer. Nej. För det skulle innebära att då utsätter man ju folkhälsan för risk. Men sen är det väl lite... Jag tycker att personalen vill bara inte ha en sen. Ja, det är lättare att säga okej, ta de här och försvinn. Istället för att börja bråka med någon. Ja, alltså, nu säger jag inte, och jag lägger inga värderingar. Jag tror att det är helvetiskt jobb under vissa omständigheter. Men som kassatjänst. Jag vet ju själv när man har jobbat som bartender att neka folk som har druckit så mycket i baren är ju inte det enklaste heller. Jag kan visst dricka lite till. Nej, det kan du inte alls det. Du ska gå härifrån. Kan, men du ska inte. Nej, precis. Så är det. Men, ja. Det är en jättejobbig diskussion att ha. Då får man liksom vara lite hård och bestämd och rakt på sak. Så här. Antingen så går du härifrån, eller så ser vi till att du kommer härifrån. Angripningen. Gå och trevligt nu, så kan vi slut. Precis. Du kan få ett glas vatten om du envisas med att du vill vara kvar, men du får ingen mer alkohol. Ofta så ska man egentligen skicka iväg dem, för att du får inte vara överserverad inne på stället, för då kan du bli av med tillståndet. Ja, det är också en lustig bild. Om du är nykter så kan du inte säga att du överserverar dem. Men hur mycket får de bestämma? Ja, men om de är märkbart berusade, då ska de ju lämna dem. Jo, absolut. Men du får inte överservera dem. Nej. Så hur mycket får en nykter människa bestämma? Ja, de har ju ändrat på det där nu, vet du. För nu får du inte längre beställa till en runda till bordet. Som du fick göra förr. Det är lite märkligt egentligen, men det är en del av reglerna kring dryck. Om vi går tillbaka till pubens historia. Nej, men det där är ju mest bara för att personalen kan då inte kontrollera tillståndet på alla som sitter i bordet. Nej, jag förstår det. Det är därför de har förbjudit att du borde inte ta 15 stora stark till bord 7. Nej, det kan vi inte ta en och en. Ja, så kan det vara, men
Det jag vet är att om man går tillbaka historiskt sett så var det ju så att då gick man ju inte hem. Utan drack upp det nu. Då fick du vänta tills nästa runda beställdes. Ja, jo, men... Vilket gjorde att man hade, det fanns ett socialt del i att man drack inte hur mycket man ville. Det fanns ju en kulturell del i att man beställde runda. Ja, jo, ja, men du kunde också beställa ett helrör till bordet och sen så satt alla där och, ja, jo, men, och drack grogg. Men det får du inte heller göra längre. För du har ju inte koll på att om det är en person som drar hela flaskan själv och de andra sitter och dricker på alla. Men du får fortfarande beställa en shotbricka, för det har jag sett ganska nyligen. Ja, det kan ju tänkas att det finns någon form av begränsning och sen så om det är, låt oss säga, något äldre, mera städad gäst som kommer. Hej, mina goda värdar, som ställer en shotbricka. Precis, men kommer... kommer lilla Kalle, 18 år, från att jag känner en tjockfricka, tack. Nej, kanske inte. Betala först. Ja, jo. Cash up front och sen så ut med huvudet först när det blir full. Då har man fått betalt. Nej, det är skitsvårt att undvika fulla människor alkohol. Det är framförallt när de själva tycker att jag är inte full. Nu ska jag se mig full. Jävlar vad full jag kan bli. Det här är inte full. Ja, okej. En gång var jag så full så jag var full två gånger. Jag kan dricka dubbelt så mycket. Kan kanske, men du ska inte. Framförallt inte här. Det är spännande. Men, då är det bättre att de går hem och super ihjäl sig istället för att få läkarvård lite snabbt ifall man blir medvetslös. Men då är det, man kan summera avsnittet lite så här, för vi har ju spårat och trivlat runt lite idag. Vilket vi kände för, ska jag säga. Så. Ja, det är ju storslalom i sidospår. Ja, men det var lite, nästan lite... En slang kan hit och en slang kan hit. Men vi har ändå kommit in på ett ämne, eller flera ämnen, som handlar just om historiska beslut. Ja, men så är det. Så det är en slags märklig röd tråd. Ja. Är, vad är det som har varit de stora svenska popkulturella händelser? Och då har vi kommit fram till att det är ju regeländringar. Mycket regeländringar när det gäller servering, öppettider, rökförbud och matservering. Ja, och sen är det ju alltså, tidens tand i hur den kulturella delen, alltså hur dryckerna har förändrats genom tiden också. Vardagsjobbet är ju modernt hela tiden. Ja, alltså för 20 år sedan kunde du inte sitta med en Session New England IPA från Gotland och spela in på. Då kan ju folk tro att du var sjuk i huvudet. Nej, helvete. Fan, håller ni på? Ring polisen. Remember. Det är radio här. Gjorde Peter Jönsson. Hej. Och med det vill vi tacka lyssnarna. Hoppas att eran lillördag fortsätter. Och gärna här. Ja, det kommer våran ju. Hej!